Välkomna då till uppdrag 4 i Operation Freedom Bell, vilket är, som vi även då kallar slaget om Las Vegas. Fiendens försök att slå ut våra flygfält har misslyckats, så de byar vi förlorat till fienden har återtagits av amerikanska marinkåren. Vi är i princip tillbaka på ruta 1 med fördelen att initiativet nu tillhör oss, och vi tänker någon behöver muta sin mikrofon. Vi kommer fortsätta att avancera mot Las Vegas, och för att göra detta kommer vi behöva rensa vägen för markstyrkorna. Av det skälet kommer egna styrkor att anfalla stabsplatser och luftvärn som ligger i vägen. Se detaljer nedan. Ford 1 kommer att agera Iron Hand. Vi ska nedkämpa ett fientligt SA-3-batteri som etablerats vid Creech flygbas, antagligen under tiden som fienden försöker reparera de skador vi orsakade på platsen. Och vi har fått ut AGM-45A Shrike för uppgiften. Ford 2 under Airfix. Ni agerar Barcap och kommer hindra fientligt flyg från Las Vegas att blanda sig i det vi andra gör. Pontiac, deras roll är att anfalla ett fientligt garage nära frontlinjen som ansvarar för underhåll och reparation av fientliga fordon utanför själva staden. Målet är markerat med röd ruta på F10-kartan. Chevy har som mål ett kommunikationstorn nära Creech. Det kan vara nödvändigt att vänta tills Ford 1 har nedkämpat luftvärnet. Målet är markerat med gul ruta på F10-kartan. Här tänker jag att beroende på, eftersom vi inte bara kommer få en av Pontiac eller Chevy idag, så kan det vara så att Ford 1, om uppdraget slutförs fort, kanske går ner på marken, laddar om och går efter något av Pontiacs eller Chevys mål. Vi får se hur folk känner sig. När uppdraget är slutfört ska alla flygplan återvända till Groom Lake för nästa insats. Notera att Top Gun-instruktörerna i Uzi Flight kommer genomföra ett eget uppdrag öster om Las Vegas, så vi förväntar oss att delar av fiendens jakt kommer gå. Ford SS, tackar. Vi kommer taxa till den bortre banan så att Jesper inte gnäller över att vi taxar fel. Groom Lake Traffic, Ford 1 och 2 Chasers taxar till... Då drar vi iväg! Engine's good, airspeed's coming alive. Finns du på 305 då, Sonic? 80 knots. Speed 100 now. Roterar. 2 o'clock. 2 roterar. Roterar. Hjul och klaffar det uppe. Okay. Jag fortsätter att bränna lite mer bränsle tills dess att vi tagit rejäl höjd. Jag påbörjar högersvängen mot Creech. Oh, we got mud, 1 o'clock. SA3. SA3 har gått igång. Shooter är fencing. Jag påbörjar neddykningen mot målet. Låsning från SA3. Robot i luft. Robotar i luften. We have a bandit four ship. Bra. Magnum. 36 miles, 9500.
3, Magnum. Magnum gånger 2 går defensivt. Full fart. I'm getting nails 4 o'clock. And nails 4 o'clock. Jag ser detonationer, men jag vet inte om vi slog ut något. Ja, 3:an har lyckats defenda och återgå till ditt anfall. Nej, jag har fattat. Tjurar är mer raketer och förbereda att gå in med dem ifall det skulle vara nödvändigt. Jag ser inte SOC-en på banan längre, så antingen ligger i död vinkel. Nej, jag får robot i luften, robot i luften. Mother på 2 flight om 2 Phantoms redo för tasking. Mother lyssnar. Ni får styra neråt mot Las Vegas. Ska vi se här. Styr 145 grader. Jag ropar upp när fienden närmar sig. 145 grader. Rack, robot i luften, robot i luften. 2 strikes away. Bogey, all right. Left 15 degrees, 5 miles, 10,500. Target is friendly, positive IFF. Shura har genomfört anfall med attackraketer. Oklar verkan i målet. De är 28 nautiska. Robot i luften, robot i luften. Det är uppfattat tre grupp 128 nautiska. Got a friendly 12 o'clock, 5 miles. Jag vet inte vem som träffade den där roboten, men någon var det dessvärre. Mud 6 o'clock, SA 3. Ford 2 också spanat en ny kära, tack. De är flanking, men första flygplanet börjar svänga nu. Ni kan ladda bomber för sekundärt uppdrag. Så ni behöver inte, om ni taxar, stanna på marken och ladda bomber. 2:an är redan luftburen. Nej, jag fattar. Detta är Shooter. SA3-batteriet vid Creech är neutraliserat. Alla enheter kan nu fortsätta flygning över Creech vid behov. Uppfattat. Shooter och Ford 1 återvänder till basen för omladdning för att eventuellt åta sig ytterligare ett attackuppdrag. Ni kan gå in om ni behöver övningen, men jag tror att den där raden är väldigt tyst just nu, så jag är inte helt säker på att det finns så mycket att avlossa strike-robotar emot. Men jag kommer återvända till basen och ladda bomber för ett anfall på garaget. Gäster, yes, tycker att jag har en
närheten. Pontiac 1-2 till, vad heter det, Mother? Mother, lyssna. Finns det en fiende bakom mig? Det gör det. Det är en flogger bakom mig just nu. Ja, det är kryllar av fiender runt Crash, så ni får passa upp. Vi går på Shelly's mål. Båda har missat tid. Repetera cirkeln. Shelly går på Shelly's mål. Båda har missat tid. Det är därför att vi inte tar. Jag har fattat. Bara på åt igen. Alright, vi kan dra iväg. Två rullar. Tre rullar. Och ett rullar. Engine's good. Airspeed's coming alive. Tanken är att hålla oss, som sagt, att vi ska hålla oss relativt lågt under den här attackrundan. Och sen, om ni vill köra pop-up på slutet så kör ni pop-up. Men annars håller vi oss lågt. Ett roterar, hjul uppe, flaps uppe. Mud, 2 o'clock. Tre. Shooter, hjul uppe, flaps uppe, jag svänger mot målområdet. Shooter har målet stängda. Vi får se om jag kan fälla i den här svängen eller inte. Oh fan! There are bandits. 12 o'clock, 4 miles, and a friendly. 12 o'clock, 4 miles. We have a bandit. SU-25, 3 o'clock, 2 miles. Whoa, mud, 10 o'clock. SA-3. Bomber, shooter, splash, Frogfoot, my bandit is down.